har ett lite i maskiner någorlunda och till att köra. Och så har vi uppgave till att jag vill ha vi och i framlagt. Så är man samtidigt på standby som tekniskt, alltså hvis det är då, så vet man alla like vad det allt där. Så att man kommer igång på att beina med hvis det är då. Och så har vi ett lite vis ner att Kristna Rui i såna Galax Ruima elementen vill jag vi att och sörja för det av Ruima och så där och där ser man vi alltså Kristonellne Galax Ruima när man är en like framme för det här Ruima sörja för det att finns i år så att det snappar då men arbetstid det att du startar på morgonen och kunna framlägga det kan ju så att man där för det har en liten paus med dig. Hvis det så akkurat at han åa, så tar man hånd og gjør kvarten der inne. Kan man ha råd til det, så tror jeg det ikke man gjør så reik. Nei, det at du kunne gjøre en av førska vører og få rås fra folket. At det er medsmakende vører og ja. Kan man fyrir at heraklapp fra det mener jeg mamma. Det tror jag nog. Nu är det själva och så en skip för det. Alltså uppgåvan är faktiskt det samma. Så du är äldre än att maskinen rör ju kör som det ska. Det var sagt att sen att alla fack. Du är äldre än att som du ständer vid. Och färra fungerar. Ja. Ja. Det går för det för att ställa. Jag har aldrig färd bara. Så jag går och äter till tänker som efter det.